Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har länge letat efter ytterligare en prenumerationstjänst att öppna här på min YouTube-kanal efter att jag slutade öppna Glossybox-boxar. Och nu, för nuvarande öppnar jag ju Look Fantastic-boxar varje månad på min kanal, men jag ville komplettera med ett till. Och The Hood Group, som också äger bland annat Look Fantastic och Glossybox, de har en till prenumerationstjänst som heter Beauty Expert. Och det här är en lyxigare tjänst. Den kostar 99 pund och man får den här månaden värde av 250 pund. Det är också mer hudvårdsrelaterat, och som ni ser när ni snikar in här så är det alltså full size grejer och inte så mycket prover och sådär, ni vet, som det kan vara i till exempel Look Fantastic och Glossybox, vilket inte är så konstigt eftersom prislappen är mycket mycket mindre. Hur som helst, så tänkte jag att jag skulle testa ut det här och se vad ni tycker. Så glöm inte bort att lämna en kommentar om ni vill att jag ska fortsätta öppna de här. Jag tycker själv att det är skitkul, verkligen. Så, förutom att necessären är gorgeous, jag har som sagt en sedan tidigare som står här bak i mitt kaos. Nu ska vi se vad det blir. Här borta, och den använder jag mer eller mindre bara. Alltså jag älskar de här, de är stora, den är lätt att öppna och lätt att se allting i. Men nu tycker jag vi pratar om produkterna. Okej, då kör vi igång. Först och främst så kommer en sån här liten bok då, med allt innehåll, vad det är i boxen. Och den kikar jag inte i, för ni vet att jag gillar the moment of surprise. Vi tar det första här, och det första är Time Bomb Divine Intervention Glow Oil. Det här är alltså en olja, vilket jag älskar. Nu ska vi se här hur den ser ut, den lilla bubisen. Och wow, vad fin. Time Bomb Divine Intervention. Luktar som en dröm. Ni vet att jag inte sliter upp allting. Jag kan visa er förpackningen och prata om grejerna, men jag kan inte slita upp allting för att jag kan inte öppna hur mycket grejer som helst samtidigt. Så man får göra ett litet urval, men alltid kul med oljor. Tycker super mycket om Time Bomb. 30 ml, snygg flaska, pipett. I like it. Nu ska vi se vad det var för. Det är grape, seed oil, bran oil, massa olika oils alltså. Det ser inte ut att vara några alkoholer eller massa silikoner i, vilket jag tycker om, utan det verkar vara renodlade oljor. I like it. Nästa grej är, so luxury. Det här är Omravitsia, som jag fortfarande inte vet vad man uttalar så, acid fix. Så här ser förpackningen ut. Omravitsia är ju då, om jag inte missminner mig, ett polskt lyxmärke. Det här är en AHA och BHA syra. Är det en mask? Nu ska vi se. Jag måste nog öppna den för att ta reda på ungefär vad det är. AHA och BHA, oj, ordentlig flaska, 30 ml full size antar jag. Ser ut att vara lite så här halvtjockt, men det är alltså BHA och AHA. Och för er som inte vet det, så är det exfolierande syror som även då exfolierar på djupet. Spännande. Jag har ju verkligen tyckt att det här med syror och sådär är riktigt riktigt kul på senaste, som ni vet om ni har hängt med på kanalen. Men väldigt väldigt kul. Och Omravitsia är ju som sagt ett riktigt lyxmärke, så man blir ju alltid taggad när man får något så fint. Så två och två, helt full size, dyra, fina lyxprodukter. Det här är alltså som sagt, jag tror att de flesta produkter här i är pilande produkter, eftersom det är det som ger glow. Det här är alltså Filorga, som är, ni vet, så himla fancy. Deras Sleep and Peel. Jag antar att det här är någon typ av nattmask typ, för att pila under natten. Sleep and Peel, nu ska vi se. Står inte på engelska någonstans? Där. This night cream enriched with a cocktail of 6 hydroproxy acids, AHA och BHA. Det är alltså en nattkräm som pilar ditt ansikte. Och det här är en discovery size. Och det är alltså, jag ska se hur många milliliter, jag kan tänka mig att det är 30, ja precis. Det är 30 milliliter, så att jag tror inte att det här, det är som sagt en discovery size, men det är inte en prov size, utan det är en ordentlig. Och med tanke på hur dyr Filorga är, så låter ju det riktigt bra. I'm gonna be so glowy. Jag kommer inte ha några rynkor, jag kommer se ut som att jag är 12. Glow. Det är tre saker kvar här i. Den nästa är från Manuka Doctor Hand Oil med 24 karat gold och Manuka Honey. Wow, so fancy.
den här måste jag, den är inplastad. Det var några som var inplastade och några inte. För i lagen och sådär sliter jag inte upp ifall att det är någonting som jag inte kan eller vill använda. Måste du läsa på om saker, vill inte chocka min lilla hud. Ska vi se här. Let me, ooh! So fancy hand oil alltså, kolla. Wow. So much glow. Dispense a few drops onto dry hands and nails massaging in well. Ska vi testa? Mm. Luktar så här skog. Nu ska vi se. Vad är några droppar? Jag tog en pipett typ. Ooh. I like it. Nu kommer allt vara oljigt. Luktar som en skog. Det luktar granskog gör det. Det luktar gran helt enkelt. Mm. Jag älskar ju att vara kladdig och smörja in mig och sånt. Det känns dock lite som Nux olja om ni har använt den. De har en dry oil. Det här känns som en sån. Den är liksom inte kladdig längre utan den sa bara slurp. Är jag guld än? Är jag Jaime Lannister än? Hint hint Game of Thrones. So beautiful. Mycket taggad. Mycket, mycket taggad. Den här ska jag ställa vid datorn och börja använda pronto. Och jag gillar ju verkligen att se guld i. Det känns ju väldigt lyxigt som jag får say so myself. Ooh, lux! Det här är från märket Yves Loom som ni vet är så jäkla fancy. Det här är deras Radiance Transforming Mask. Oh my god. Det här är alltså en mask som ger intensiv treatment that reawakens the skin. Åh, oh, jag kommer att bli 12 igen. Super, super kul. Yves Loom 100 ml med. Åh. Oh. Alltså Yves Loom är så lyxigt och jag älskar ju deras cleanser. Den är amazing. Så jätte, jättekul tycker jag. Det är en liten sak kvar och det är ifrån Madara Organic Skincare och det är deras Exfoliating Oil to Milk Scrub. Gud vad bra, jag behövde verkligen en ny skrubb. De börjar ta slut allihopa där inne, så himla bra. Ska vi se här inne. Det här är väl en... Nu ska vi se här. Jag ville veta om det var med, alltså, riktiga korn, vilket jag tror att det är. Så här ser den alltså ut. Ser också ut att vara en full size. 60 ml, det kan nog vara en full size. Men det är lite svårt tycker jag att avgöra om den har korn eller om det är, alltså om det är kemisk eller mekanisk skrubb. Och jag gillar båda, men jag måste varva lite. Så spännande ändå. Shit, vilken bra. Som sagt, den här lilla necessären är super super bra. Älskar storleken, kommer älska dessa. Jag behöver börja packa ner mitt smink nu inför flytten. Men jag vill ju fortfarande ha lite öppet så att jag kan filma och lite så. Och det blir ju kanonbra tycker jag. Att jag har nu två såna här då. Men jag tycker att det här är en helt fantastisk. Nu har den här oljan för övrigt helt gått in i händerna. Jag känner den inte ens. Det sa bara slurp. Mm. Skitkul. Alltså vilka lyxmärken. Det här är inga dåliga märken direkt. Verkligen kul att få testa allt detta. 99 pund. Värde 250, köper verkligen det. Verkligen lyxiga grejer och jag tror att de flesta av de här grejerna är sånt som faktiskt vill, folk vill testa och känna efter liksom. Så jag hoppas att ni är taggade på den här nya typen av videor. Jag hoppas att ni tycker om den här, glöm inte bort att lämna en kommentar om ni vill veta fler månader, alltså vad det är i de här då Beauty Expert. Jag lämnar länkar här nere där jag hittar. Jag tror att det är ett väldigt nytt koncept. Så att jag tror inte det finns så mycket andra videor och så. Men jag hoppas i alla fall att ni är taggade på att se det. Om ni vill fortsätta med det så lämna som sagt en kommentar. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att ha en bra dag. Och så syns vi i min nästa video. Hejdå!